Det där är Kristoffer. Han är inte farlig. Han vill bara leka. Vad är det här för någonting? En torsk! Jo, men... Jag har räddat den från Östersjön, så nu behöver han ett nytt hem. Och då, var hade du tänkt att den skulle bo? Kul att du frågar. Jag har nämligen hittat en betydligt torsksäkrare plats. Sugardaters.com! Titta vad glad han blir. Där finns redan en växande torskpopulation och goda möjligheter till fortplantning. Det här är ju då alltså en sajt där så kallade sugardaddies letar betydligt yngre tjejer som de sen betalar för att umgås med. Veckans nyhet har varit att de framförallt då vill betala för intimt umgänge. Och för research här så gjorde jag ett konto till dig, Kristoffer. Nej. Och du fick match direkt! 40 års åldersskillnad! Nej, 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 nej. Så nu ska du dejta en 90-åring. Det är guldkant, det är fast pension och lösa tänder. Nu blir han pirrig där borta, han vädrar om. Men folk tycker att det är dåligt att sidan inte har någon fungerande 18-årsgräns. Och det håller både jag och sajtens vd Allan Pettersson med om. Han säger så här. Det är olyckligt att mindreåriga bryter mot våra regler och skapar profiler på sidan med ond avsikt. Med ond avsikt! Nu blir han rädd här också. Han har dåliga erfarenheter av barn med onda avsikter. Som yngel blev han utsatt för mycket hov. Men jag tror att han kommer trivas perfekt på sugardaters.com. Han är både torsk och så har erfarenheter av att sälja sin kropp. Köpte honom idag. Så nu ska jag gå och fixa ett litet konto till dig. Du får vakta honom så länge, Kristoffer. Kom ihåg bara att han blir stressad om man lägger honom för nära potatismos. Elin Andén!